Tja, det är jag som är Keijo. Idag så har jag med mig två spännande gäster. Ska ni förklara vilka ni är? Jag heter Konrad. Jag heter Olle. Vi kommer från YouTube-kanalen Stockholm Panda. Så vi ska leka lite med Keijo idag, tror jag. Och eran arena, ja, det är ju på stan. Så idag så har jag med mig en massa konsekvenser här. Som handlar på att man ska göra olika saker på stan. Så jag tänkte att ni skulle hjälpa mig med det. Absolut, det kör vi. Ja, vi kör på det. Så det går ut på att jag har olika lappar här. Och så bara sticker man i handen och så drar man upp en lapp. Och så låter man ödet avgöra. Blaskigt. Är ni med på det? Nu kör vi. Vi kör. Det är inte mig. Nej! De andra deltagarna får ladda upp en valfri bild och text på din Instagram. Nej! Har vi några regler? För det här? Ja. Vad stod lappen? Det stod ingenting. Nej, vi får göra vad vi vill. Röspätta. Röspätta, jag tycker det är en rolig fisk. Jätterolig. En rolig fisk, okej. Okay. Den är ful. Ja, men ni får köra. Jag tycker det är så himla obehagligt när min mamma håller i min telefon och så kommer ni. Som jag har känt i 10 minuter och bara... Men det är okej, okay, det är okej. Okay. Vi okay. Är hyfsat snälla. Ibland. Okej, okay, hyfsat. Brorsan. Har du brorsan? Nej. Nej. Brorsan och jag... Ja, mamma adopterar. Är ute och fiskar. Ja, nyligen. Okej, okay, delar jag. Mm. Publicerar. Yes! Allihopa! Sätt dig på en bänk där det redan sitter någon och håll ett föredrag om det tråkigaste du vet. Försök att engagera personen. Det ska jag göra. Tack. Vi ska åka till Uddevalla. Så själva tätorten Uddevalla bor ju 30 000 personer och i kommunen 50 000 kanske, någonting sånt. Eller 52 om man ska vara petnoga. Kommun, det är fotbollslag också. Ljungskile, de var ju spelade i Superettan. Det var ju snack om det att de skulle byta namn till Uddevalla då, men det gjorde de inte. Det finns ju ICA Maxi ligger där, Citygross och Coop. Sen finns det ju Uddevalla badhus också. Senast jag var där så var det ju en liten barn-baby-bassäng. Och så finns det en till barnbassäng. Och sen en träningsbassäng med 25 meter. Längd då är den. 25 gånger 10 meter. Jag tycker att Uddevalla är väldigt intressant. Det finns mycket att berätta om Uddevalla. Ska vi se. Jag har sett på dig ett läppstift med på endast tårna. Rött eller lila? Rött såklart. Vilka fina saker du har. Tack, de är blå. Varför kommer ingen? Har jag fått något nu? Nej. Jag blir glad när hon säger nej. Lyckas tjäna 10 kronor med en valfri talang ute på gatan. Oh, det kommer du lyckas bra. Ja, skojar eller? Hon är proffs. Så. Absolut. Ja. Jag ordnar det. Stay alive, stay alive. Stay alive. Kom igen nu, stay alive. Nej, Zumba. Nej, okej, okay. Hej då då. Ha det bra. Zumba fitness. Zumba, Zumba, Zumba fitness. Stay alive. Stay alive, stay alive. Vänta, ni kan få tillbaka dem. Bam, 22 kronor. Prata endast skånska för resten av videon. Jag vet inte hur man gör det, men jag försöker. Det låter skitbra. Okej. Finns det något straff om han kommer av sig? Om han kommer av mig? Du måste också ta på dig läppstift. Med armbågen. På min lapp står i alla fall att jag ska fria till någon på gatan. Så att jag kommer alltså gifta mig idag, hoppas jag. Och jag har ju liksom redan sminkat. Gud, Konrad, har köpt en ring. Jag köpte den precis på Guldfynd, va? Så här är min... blivande fru ska få. Väldigt fin. Älskling. Vill du gifta dig med mig? Nej. Varför inte då? Nej, tack. Får jag din hand? Nej, varför skulle jag göra det? Hej älskling. Ja. Vill du gifta dig med mig? Självklart. Får jag din hand här? Ska vi se, så. Får en kram också. Absolut. Vad ska vi göra nu då? Vad ska vi åka någonstans? Ja, du, vad tycker du? Bahamas kanske? Bahamas? Nej, men du ska ju behålla ringen. Ja, får jag det? Ja, men vi är ju gift oss. Ja, men... du kan ju inte göra slut redan. Nej, vi gör det snart. Ja. Ja, när tjejen kommer så då får vi nog ta och göra slut då. Ja, vi blir tre. Ja, vi blir tre. Ja, hur tyckte ni att det här gick då? Ollas föredrag tycker jag nog var det bästa faktiskt, måste jag säga. Ja, det är riktigt imponerad att han tog ganska bra. Har du en bror? Ja, det undrar jag också, mamma. Har jag en bror?
Ja, ja. Det här var härligt. Vad är din mamma som skriver? Han ska måla sig själv. Nej. Oj, det blir ju bra. Det blir bra. Är lite imponerad. Tack så jättemycket killar för att ni var med i videon. Ska jag hålla dig i handen? Nej, vi ska det kändes jättekonstigt. Jag bara, jag checkar in deras kanal, de är helt suveräna tycker jag. Och ja, är ni med på en Big Bang? Underbart.